Av vad en annan? Och var min amatörnäse? Ni står i vägen, fjällbränner! Är allting okej, tante? Nej, allting är inte okej. Jag är fanget inne i en kristallkugle medan det dödsmönster till Dorothy löper fritt runt i oss. Okej, gott vi fick den här snack igen. Jag ska fodra aberna. Hej, hej! Vänt lite! Det var inte därför jag tillkallade dig. Upsen, utmärket. Vad sa min kära tante? Jag har gjort det. Jag tror ändå jag har funnit en väg ut av det här kristallfängsel. Kom närmare. Det är för tätt på, Lyman. Så, vad är planen, tante? Jag vill bruka en besvärelse mot kristallkulen. Och allt du ska göra är att få den äkla lilla Dorothy till rörglaset. Och så blir hon hevet här in till mig. Rätt mig om jag tar fel deras ärkeundsinnighet. Men det får dem inte ut därifrån. Det tryller ju bara Dorothy in i kristallkulen. Det vet jag gott, din fladpannad abe. Här är den geniala plan. För att komma ut så ska Dorothy slå hälarna tre gånger samman. Och när hon gör det, puff, så slipper jag med ut. Ja, men hvordan ska vi helt precis få Dorothy till att röra kristallkulen? Jag har en fed idé. Jag inviterar henne till te som ett fredstillbud. Bara roligt, tante. Vi får dig ut härifrån på ingen tid. Åh, är vi nöd till det här, Dorothy? Är vi? Jag vill inte in. Jag vill inte. Vilhelmina har inviterat oss, och nu tar vi dödens väg. Nej, vi tar de gula stens väg hela vägen hem. Hej, Vilhelmina! Det är frøken Dysmønster og hendes kugleskøre venner! Dorothy og hendes lojale, kære, betænksomme venner. Du skal ikke høre på de to grødhoveder. Nå, men godt, du kunne komme. Kom bare ind. Er det krystalkuglen? Ja, du skal ikke være bange. Det er bare en gammel tom kugle nu. Det er okay. Du må godt røre ved den. Nej tak. Jeg har set nok. Gør det nu, min kære. Jeg insisterer. Rør så ved kuglen, dit lille dødsmønster. Den onde heks. Nej. Så tæt på. Så tæt på. Dorothy, er du okay? Hun er i live. Den onde heks er i live. Jeg tror aldrig, jeg bliver så bange igen. Afsted! Se! Det er bare mig, troldmanden. Troldmanden fra os? Men du, jeg... Det her må være verdens mærkeligste dag. Her, hop ned. Jeg griber dig. Ups.